Ja, tjenare och välkomna till ytterligare ett avsnitt på Tullens Garage. Idag har jag snyggbrillorna på mig. Finns väl att köpa hos din artikhandlare. Om du vill vara lika snygg som jag. Ja, i alla fall då, idag så ska jag byta växellådsolja i den här maskin. Så ni får hänga med på det. Ska skruva av lite. Jag har börjat med att skruva av kåporna, eller ta av kåporna på sidorna. Jag ska ta bort den här plasten också så man kommer åt lite bättre. Och sen får man se om man, ja, ni får hänga med. Ja, nu har vi kommit in så att jag kommer åt skruvarna här. Det här är ju oljebehållaren för tvåtaktsoljan. Och sen är det här växelhuset här då. Så de här skruvarna ska undan. De plockar man undan. Tyvärr finns det ju ingen bottenplugg på de här så att man får öppna och man får öppna helt enkelt och släppa ut oljan neråt bara. Kan ju se där i hålet att det är ganska mörkt där, så det är dags för service på den här helt klart. Jag skruvade också tog av pipa alltihop här nu för att jag ska göra ren APV-ventilen också, tänkte jag. Så då vart jag förberett för det. Sen ska det tvättas och göras rent alltihop. Ja, det är bara att fortsätta skruva här. De var rätt hårt dragna där så att jag tar ett annat verktyg. De nedre bultarna här nere, där de sitter ju under. Ja, man kommer åt dem under till. Men har man monterat en bukplast som på den här maskinen, då får man lov att borra hål i bukplasten för att komma åt dem där. Skulle väl kanske kunna böja ner bukplasten då, men nej. Jag bara håller det. Ta fram kotecken och borra lite. Ja, nu har jag fått något hål där så att jag får in skruvmejseln. Jag hittar inte alldeles rätt på en gång, men jag har tagit rätt till slut. Så nu kommer jag åt med den där skruvmejseln där. Så då är det bara att skruva undan resten. Jag lossar på allihop nu. Så då är det undan med kedjelocket där. Ska ta undan
Är det givaren till... givaren till... till oljenivån. Tvåtaktsoljan. Ja. Skruva på. Helt jävla torrt. Helt torrt här inne. Det var inte roligt. Torrt där i och torrt i växelhuset. Kedjan känns, ja jag får lov att slå i olja här nu och skruva ihop det. Troligtvis är det så att jag köpte den här maskin begagnad. Den har gått 130 mil. Det är en firma som har gjort service på den här. Som har bytt kylaren också. Men det kan ju hända att de har glömt att slå i oljan. Jag tror han har gått ungefär 30-40 mil sen oljan eller sen kylan böt, så de gjorde den servicen. Tråkigt. Jag får slå i olja där nu. Och ja, jag lär ju göra rent ordentligt där. Litet bakslag var det faktiskt, men ja, det är bara på det. Jag får nog ta lös kedjan och känna på lite lager och grejer där. Ja. På det igen bara. Först nu upptäckte jag det här hålet faktiskt. Och det där har ju kommit från andra hållet, det har ju kommit utåt det. Så det har börjat beta inre kåpan här. Jag håller på och rucklar här. Det är nästan så att den drev och rostar fast nere på axeln, så jag håller på och rucklar och försöker få löst det här. Ja, det där får stå och dra lite det
med drevet nere där nu. Men jag lär byta in det kåpan här. Så jag får gå in och surfa på det lite. Ja, jag var inne och surfade lite på det, kolla vad det fanns för grejer. En ny kåpa kostade ungefär 2 500 och då var det nya lager också inne där då, till drivaxel och sekundäraxeln. Eller vad man, ja, det är väl så. Så jag får väl lov att köpa en sån då, om jag inte hittar på någon begagnad. Jag hittar på lock, hittar jag på. Det verkar vara lika till Hardcore 16 också. Annars är det annorlunda på de vanliga M8000 äldre. Jag tänkte ifall de var lika från 12 då, men det är inte, i och med att det är nedflyttad axel på den här. Ja, så ni får väl hjälpa mig genom att prenumerera på kanalen och dela den och tryck på gilla nere där. Tyckte ni att det var kul och ni kanske tror att någon annan tycker att det är kul att se den, så får ni väl dela den vidare. Nu hann jag inte klart idag då, så det blir ett avsnitt till det här. Kanske 2. Men kul att ni tittar i alla fall. Så ska jag skaffa grejer, ja. Så hörs vi igen snart. Hej på det!